God morgon på er allihopa. Idag har jag fått hem ett paket med massa smink från Bangerhead, som ni såg, som jag filmade lite grann. Jag tänkte att jag skulle sminka mig med det idag och att ni ska få se hur det går till när jag sminkar mig, helt enkelt. Allt smink jag använder har jag länkat i beskrivningen här nedan, så om ni är intresserade av att köpa någonting som jag använder i videon så har ni direkt länkar till det. Bland annat har jag en ny foundation från Clinique, jag har massa fina ögonskuggor från Sueva, ögonbrynskit och lite annat spännande. Så vi sätter helt enkelt igång. Först måste jag bara upp och tvätta mitt ansikte, för jag känner att jag är väldigt torr. Och som ni ser här så har jag lite, vad heter det, utslag eller småfinnar. Ska se om vi kan täcka över det med allt detta bröja sminket. Men ja, jag springer upp och tvättar ansiktet och så sätter vi igång. Då ska vi se. Då har jag tvättat mitt ansikte och är klar för att sminka mig. Ja, som ni ser här hade jag några jäkla finnar, så jag kan ju inte låta bli att klämma och trycka och pilla. Men det ska bli spännande att se nu då ifall min nya foundation täcker tillräckligt. Men vi börjar med en primer. Primern är från Elf och det stod att den skulle vara väldigt återfuktande. Och det är precis det jag behöver. Anledningen till varför min hud blir sån här, det är för att det är vinter och det är torrt som tusan. Och när huden inte får tillräckligt med fukt så börjar den producera extra talg. Så det är orsaken. Och därför är det väldigt viktigt att jag använder en primer som återfuktar. Så det börjar jag med. Det står Elf Hydrating Face Primer. Så här ser den ut. Den smörjer jag alltså in. Jag tar, ska vi se, vi får testa oss fram. Jag tar ett pump och smörjer i hela ansiktet. Ska vi se. Oj. Det känns väldigt, väldigt skön mot huden. Oj, oj, oj. Man blir verkligen silkeslen. Primer är ju till för att först och främst för att sminket ska sitta bättre under hela dagen, men sen är det också till för att jämna ut huden så att foundationen lägger sig bättre. Om man har rynkor, nu har ju inte jag det eftersom jag har tagit botox, men om man har rynkor så lägger sig primern i dem så att inte foundationen ska liksom lägga streck. Så det var det, primer nummer ett. Och nu ska vi hugga in i min nya foundation. Den är från Clinique. Och eftersom jag har lite finnar och så vill jag väl gärna ha en foundation som täcker. Så det här är foundation och concealer i samma. Och man, alltså den är alltså till att man ska ha den över hela huden. Men istället för att ha concealer som täpper igen och täcker så är detta samma. Förpackningen ser ut så här. Okej, då provar vi oss fram. Jag tänker att vi använder den här under kindbenen. Så ser vi hur mörk och fin den blir. Den ger otroligt mycket färg. Så vi börjar så här och så. Den ger mycket mer färg än vad det ser ut som att den ska göra. Så man kanske ska vara lite försiktig. Men den var ändå fin. Ta lite mer på här. Herregud, jag måste göra någonting åt detta. Ser inte ut. Så. Så, och så tar vi en större borste och tar den ljusa här uppe
Så. Och så kan vi ta en lite mindre borste igen. Och så kan vi ta den som är korall. Den var jättefin. Jag bara doppar lite så. Och tar här. Fint. Och då var det dags för ögonbrynen. Och då använde jag ett set från Ardell. Och det är väldigt fint beskrivet här på baksidan hur man ska göra. Det var ju trevligt. Okej, intressant. Ah, det här var riktigt coolt. Kolla här, det här är en penna som, ska jag säga, som tydligen är vax. Och till får man en pennvässare. Perfekt att ha det liksom i korken. Sen är det en borste. Och på andra sidan är det den man målar brynen med. Och sen så är det den här lilla grejen som, oj, har även den en borste. Och fyra stycken färger. Jag antar att de här, man får prova sig fram vilken som passar. Jag tror, eftersom jag har mörka bryn, att den passar mig bäst. Och sen så har man denna under. Så jag kommer nog att använda den här penseln till brynen och den här lilla som följde med här till att ta under. Och jag måste säga att det här kittet var ju helt fantastiskt. Det var väldigt bra med den här vaxpennan. Jag har aldrig använt det innan, utan jag har använt sån här gel. Den här tror jag faktiskt att jag lägger undan så länge, för att jag är väldigt nöjd med hur brynen blev. Det var väldigt lätt att använda sig utav de här. Alltså, du hade det du behövde helt enkelt. Så tummen upp för de här. Det var faktiskt jättebra. Och det som är bra med den också, det är att det finns tre olika färger. Jag använder den och den nu, för jag gillar kalla färger. Men du har även en varm brun. Och så den här kan du använda när du är blond. Och så den när du är mörkvarig. Så fantastiskt sätt. Rekommenderar verkligen att köpa ett sånt här. Det borde alla ha i sin sminkväska. Så. Då tänkte jag att vi skulle köra lite ögonskuggor. Och då har jag också från Soeva heter det. Det här är faktiskt ett nytt märke som jag inte har varit förbi innan, eller vad man ska säga. Väldigt fina förpackningar som ni ser. Och i den här så ligger det ögonskuggor. Ska vi se. Jättefina färger. Se. Wow, jag gillar ju den här jättemycket. Det var egentligen därför jag ville beställa denna. Idag ska vi sminka oss med de här färgerna. Den, den och den. Do.
tvättat eyeliner så kan jag även ta mascara på nederfransarna. Så det gör jag för att göra färdigt sminkningen. Så avslutar vi med läppglans. Mitt favoritläppglans är från Chanel och det är inte köpt på Bangerhead men finns att köpa på lite överallt i olika butiker. Den här färgen älskar jag. Den är lite åt det korallröda också. Den ger liksom lagom mycket glans och färg. En sista grej nu. Det har inte med smink att göra. Men som ni ser så kan inte mitt hår se ut så här. Och jag har inte tvättat det av en anledning. Och det är att jag vill testa Bangerheads egna torrschampo. Ni ser här att mitt hår är lite fett. Jag har inte tvättat det nu på någon dag. Om man delar det här så ser ni att det är ganska vidrigt. Så jag tänkte att jag ska pröva denna torrschampo. Skakar den. Jag vet inte varför jag skakar saker. Jag vet inte om man ska göra det. Men det är någonting jag alltid gör med såna här flaskor. Det ska helt enkelt bara fräscha upp håret om man inte hinner duscha. Så jag gör så här. Jag delar håret. Det känns faktiskt väldigt fräscht. Det luktar gott. Det känns inte så uttorkande heller som många torrschampon kan göra. Jag tycker det ofta känns som att man har pulver i håret. Det här kändes faktiskt väldigt skönt. Och se. Ska jag säga. Jag tror jag behöver lite mer här. Absolut. Ska vi säga. Jag tror till och med jag kan spraya så här. Vi ser om det blir viktigt. Nej, vet du vad? Det blir faktiskt inte ens vitt. Ofta tycker jag att man kan se att torrschampo blir så här vita och pulvriga som jag sa. Men det här känns faktiskt ganska bra. Ja, faktiskt. Jag gillar det. Det är till och med lite volym. Så nu har jag liksom inte gjort någonting annat än att använda detta torrschampot. Fresh me up. Och det var faktiskt inte så galet pris på den heller. Så nej, jag måste säga att jag är positivt överraskad. Gud vad kul. Nu är jag färdig. Det här var i alla fall min vardagssminkning. Och alla produkter är som sagt köpta hos Bangerhead. Gå gärna in och kolla där om ni har lust. Jag är jättenöjd. Jag tycker faktiskt att allt som jag har använt idag är faktiskt tummen upp på. Det här var i alla fall allt för denna gången. Hoppas ni gillar mina videos. Och om ni har lust att se något annat i skönhetsväg så är det bara att hojta till. Så ska vi se om jag kan fixa det. Glöm nu inte att prenumerera på kanalen och tumma jättegärna upp videon om ni gillar den. Så ses vi snart igen. Hejdå!